där, då kom äntligen dagen då åkern blev harvad och det var dags för oss att få börja plantera ut och formobänkar och sågrejer och allt möjligt underbart som vi har väntat på hela våren. Nu var den dagen äntligen här. All right. Oj, hoho. Nu försöker jag laga en fåra för potatissådden. Där borta på ändan har jag sått majs. Sen ska vi så solros här in till majsen. Och sen ska vi så potatis. Ett litet dike. Och här ska vi ha Mozart. Upp. En fin liten Mozart. Så. Det är inte jättesvårt att plantera potatis. Det är det faktiskt inte. Jag bara sätter vi i nästa. Lätt som en plätt. Så här pass gräver vi neråt och sen krattar vi över en sån här liten ja, vad jag ska kalla det. Och sen kommer vi att hämta använt hö ur getternas hage. Så får det lite gödsel ovanpå. Vi väntar att potatisen syns, att skaften har kommit upp. Och sen efter det så ska de få ännu ett hö- och halmtäcke för att de ska få växa bra där under och ha det mysigt och fuktigt och lagom och sådär. Och det ska också hålla ljuset borta. Nu har vi här, det där var Annabelle och här har vi, nej det där var Mozart och det här är Annabelle. Där är hon. Här har vi något som jag alltid har velat prova. Blåpotatis. Det här heter Violet Queen. Spännande. Det ska vara mycket mer näringsämnen i dem, har jag hört. Och här har vi en klassiker. Hankian Timo. Ja, det är bra igång här än. Vi får se hur länge det tar innan vi ser skaften sen. Här på kanten är det väldigt ojämnt. Så här har vi tänkt dra över lite sån där jordgubbsväv eller markväv. Mansikkakangasta. Laitetaan tähän, niin nyt koitetaan vähän tasoittaa tuosta sillä lailla, että sen edes pystyisi laittamaan ja sitten tähän yritetään heittää vähän sitten eläinperäistä lannoitetta ja kompostia ja kaikkea mitä meiltä löytyy. Niin saadaan tähän vähän matoja ja vähän elämää ennen kuin laitetaan siis kurpitsoja tuohon kankaan läpi kasvamaan.
tuossa nyt piti käydä hakemassa jotakin, niin otin samalla kottikärryllisen tällaista kanankakkakompostia ehkä lähinnä, koska tämä maa tässä, tämä pelto on ollut ihan perinteisessä viljelyssä, niin tämä maa on aika, tässä ei ole oikein orgaanista materiaalia hirveästi, niin koitetaan lisätä sitä pikkuhiljaa tänne. Aloitetaan kanankakasta. Kanankakka on aika tujua tavaraa, että sitä ei kannata ihan raakana laittaa suoraan mihinkään, mutta ihan tuoreena siis raakaa se on edelleen. Mutta mä laitan tosi vähän tähän, niin kun ohut kerros, niin se vähän käynnistää näitä maamikrobeja ja sitten siinä on tietysti paljon ravinteitakin. Tässä on myös sahapuruja mukana, mikä voi kyllä kuluttaa typpeä maasta, kasveilta, viedä sitä kasveilta, mutta tässä on niin paljon sitä kanankakkaa, että tässä tapauksessa kun tämä on jo vähän kompostoitunuttakin, niin mä luulen, että se on ihan hyvä. Jag är så fruktansvärt svettig för jag har hållit på som en riktig tok. Jag övergav den där delen som ska få jordgubbsplast därför att den hinner och pumporna växer i krukor och de är inte jättestora. Så jag tänkte att eftersom jag har en massa kol som jag har haft redan länge och den behöver få komma i marken, så börjar jag med att forma den här kolbänken. Och nu har jag gjort det, format en bänk för kolen, alltså helt enkelt bara format en lite upphöjd bänk här. Så att vi ska få plantera kolen. Huomiseksi on luvattu paljon sadetta, niin haluaisin saada ainakin osan kaaleista tähän nyt istutettua. Tähän ei mahu kaikki, mutta tämä on 15 metriä, niin mahtuu tähän nyt jonkun verran ainakin. Niin koitetaan, jos saataisiin muutama kaali istutettua tänään. Ja. Vem ska få komma ut först? Ja. Jag tror det blir de här. Det är störst. Vad heter det? Who are you guys? Ja. Ser ingenting. Men det står väl någonting. Ja, jaha, är det olika? Som här och här är något annat. Oh well. Oh well. Nämä on isoimmat, ne saa nyt ensimmäisenä päästä tonne. Otetaan ne mukaan. Välkomna till ert nya hem. Kolhuvuden.
Let the fun begin. De här är ju planterade i soil blocks. Nu är det torr som bara det. Oj. De har ju hunnit växa ihop en del. För att de är ju alldeles för stora för det. Men söta. Alltså. Vilken kolröra. Lite blad här. Dirigent. Så. Där har vi en. Väldigt lätt att plantera. När man har soil blocks. Nu får den komma här då på ändan. Det ska bli regn imorgon som sagt, så att lägger ner det lite djupare där därför att den har så mycket skaft. Kål lagar inte nya rötter där, men den får lite stöd i alla fall. Woho! Då är det bara 50-11 kvar. Så, nu har jag fått lite början. Och det ser så härligt ut genast. Bara några. Så lite kolen nu. Ja. Härligt. Sen måste vi se till att få kolnät på. Annars har vi kolfjärilslarver här överallt. Och jag måste faktiskt gå igenom och kolla bladen. För att det har varit en massa kolfjärilar här. Nog inne på gården. Så att de inte har hunnit lägga några dit. Ja sieltä tuli peruna-armeija. Hei! Ja. Sinne tulee lisää perunaa. 2,5 riviä siellä vasta on. Tässä näkee miten nämä kasvaa, kun on tämmöiset soil blockit, multapaakut. Tosi hyvin kasvaa ja sitten helppo irrottaa toisistaan. Ja sitten juuret ei mene kuitenkaan rikki ja juuret on niinku, ne on niinku estynyt niin kuin ne on jossakin muovipurkissa. Niin tosi helppo ja hyvä. Ja helppo, kun ei tarvitse ottaa sitä mistään purkista. Laittaa vaan. Siinä se. Lapsityövoimaa. Tuonne tulee auringonkukat, missä muuna touhuaa. Ja siinä kauempana vähän niin kuin muunasta vielä poispäin, niin siinä on se maissi. Det kommer att bli riktigt vackert tror jag. Med majs längst bort där och sen blir det solros där Mona nu håller på. Sen blir det potatis. Sen får vi se vad allt vi ska ha här mellan, men här blir det då kål också. Här blir det säkert kål småningom. Mer kål för allt ryms inte här. Sen här på kanten där jag har lite hönsgödsel där längre bort. Där. Hönsgödsel. Så där ska vi ha som sagt den här jordgubbsplast. Och då sätter vi pumpor här.
längs kanten, då får vi kanske med hjälp av plasten ogräset att hållas ute lite bättre. Ska vi tro. Finemang. Oi. Kyllä sitä näinkin saa päivän kulumaan tai illan. Mä käännän, laittanut tuohon nyt pikkusen ruohosirppua näiden kaalien ympärille. Ihan siksi, koska tuossa tuli leikattua nurmikkoa ja se tekee niille hyvää saada sitten. Se ylläpitää sitä kosteutta, antaa tuohon maahan orgaanista aineesta, eli eloperäistä aineesta. Ja sitten nyt kun sataa, niin sitten tuosta hyvin irtoaa myös typpeä tonne maahan niitä varten. Och så har jag krafsat ihop en bänk till här. Det är så mycket sten. Så mycket sten. Men här har jag mer kol. Och där har jag mer kol. Ja, bara att sätta igång och försöka plantera. Här har jag dörra, sorghum, någonting. Och det här ska vi lägga 2 rader av. Det här är från det vad jag hade förra året. Min egen skörd. Juhu! Hit! Tudutudu. Ska vi sätta ner det. Och lite potatis har vi. Solros och majs. Ser ni allting? Åh! Japp. Nu. Jag tvättar av händerna. Men se bara. Så fina blommor. Äppelträdet blommar. Ja päärynä puu. Ai että. Tää on niin kauneinta aikaa. Niin kauneinta. Ja sitten mennään vielä tänne. Eli tuolla maissia, auringonkukkaa, perunaa muutama rivi ja tuossa tulee vielä 1 perunarivi. Ja ne on aika lähekkäin, koska mehän siis tehdään kaikki käsin. Meillä ei ole mitään koneita, millä nostetaan tai mitään, niin ne voi olla lähekkäin. Ja tuon päälle tulee vielä sitten kun perunat on noussut, niin pistetään olkia ja vanhaa heinää ja sellaista. Sitten tuohon tuli durraa. Här är ingenting. Och där längst bort är då mina 2 rader med kål. Ska jag gå dit ännu en sväng. 2 rader med kål. Och sen bakom kålen där ska vi då ännu täcka med jordgubbsplast. Och där ska vi sätta pumpor. De får tingla ut där. Åh, så skönt. Men nu är det så mycket mygg. Så nu vill man gå in. Får fortsätta en annan dag. Men förhoppningsvis regnar det imorgon. Jos ei huomenna sada, niin harmi. Sadetta on luvattu ja kyllä se ihan lupaavalta näyttää. Sais nyt tulla, että alkaisi meidän siemenet itämään. Okei, nyt on seuraava päivä. Tänään tuli pikkusen vettä, ei paljon, mutta vähän kuitenkin. Ja nyt näin ehkeänä ja sormet ihan sotkusena, niin aion lopettaa tältä päivältä. Mutta se mitä tänne ehdittiin vielä saada olisi. Nyt tässä on selleriä. Tuossa välissä ei ole mitään.
tuolla kaukana, tuolla loppupäässä siellä on siis nyt ruusukaalia. Ja sitten tässä on 3 riviä keräkaalia, erilaista olika sorters huvudkål. Nu tänker jag gå och lägga mig och vi får visa en annan dag hur vi tänker behandla kålen nu eftersom vi inte har fått på insektnät genast, vilket vi borde ha gjort. Men nu är det sent, det börjar bli svart och jag är trött. Så det får räcka för idag. Kålen är i marken.